välkomna tillbaka till den stora finalen. Vi har passerat semi under reklamen här. Har vi då Stellan Bengtsson? Det här är faktiskt Kjell Johansson. Nej, det är jag som är Kjell Johansson. Och du får vara Micke Appelgren. Micke, vi hoppar över Gio, han är för bra. Okay. Och då gör vi så här att ni börjar serva, därför att ni är gäster. Först till fem gäller, man får vinna med en boll. Ja. Vad är vinsten? Vinsten? Vad spelar vi om? Ära. Ära bara? Ära. Okej, okay, då kör vi. Åh, det är 1-0 till Bengt! Vad glad jag är. Var är bollen? Men är det, byter man så direkt eller? Ja, det gör vi. Ja. För annan gång. Då är du. Ska jag ta emot? Ja, nej, okay. Ta du. 2-0. 2-0. Ja, det är familjen Ravelli. Serva jag det åt? Ja, serva på mig. Bonle. Men de kan. 3-0. Kom igen nu. Kom igen nu. Det hade ingen aning om det här. Nu får vi skärpa till oss. Vad servar du? Vänta. Koncentrera dig nu. Och nu börjar han. Kör nu. Strunta i honom. Du skulle aldrig ha tagit den 94. Det var en tur. Kom igen nu. 3-0. Titta! Förlåt. 3-1. Nej! Det är tre matchbollar. Då är det på Thomas. Vill du låna mina linser? Kom igen nu. Du har stått ut två gånger. Nej, det är mitt fel alltihopa. Jag vet. Och där vinner vi! Jesus Christ! Tack så mycket! Vad blev det? 5-1 bara. Det är pinsamt. Ja. Ja. Vad hände det här, Martin? Pingis? Men jag vet inte. Jag har aldrig... Nej, men ska man spela med den hand man skriver med? Ja, det är så! Ja, men det här gick ju bra för att vara ni. Grattis. Ja. Det känns jobbigt. Grabbar, ja, efter den här kuppen ni gjorde i tv här nu så önskar vi er all lycka med nya företag. Lycka till med kallingarna. Skit i pingis. Ja.